God morgon och välkomna till en ny vlogg. Det är måndag idag och jag ska tillbaka till skolan. Klockan är 7:30 och jag har precis ätit middag och diskat och allt sånt där efter mig. Så att jag har precis ätit middag. Jag har också tagit en dusch efter jag kom hem. Jag kom hem typ i 6 för att jag stannade som sagt för att repa efter skolan som ni kanske såg. Och jag slutade också skolan 12:15 för att vår sista lektion blev inställd. Jag började dagen med ett modernt pass och sen hade vi en ballettklass. Slutade som sagt vid lunch men åt lunch i skolan. Och sen så gick jag och Astrid igenom lite grejer som vi behövde kunna till en grej framöver. Och sen så repade vi det helt enkelt på kvällen där mellan 16:30 och 17:30. Så att vid 6 kom jag hem och nu har jag bara ätit middag som sagt. Duschat och tagit det lugnt. Och nu så ska jag sätta mig och titta på SVT som har en gala med demokratin som fyller 100 år. För att Mira, my bestie, och hon ska vara med och dansa där ikväll. Så att I'm her biggest fan. Så att jag ska absolut titta på det och supporta henne från soffan här hemma. Så nu ska jag titta på det och sen ska jag snart gå och lägga mig för att skolan imorgon igen. Imorgon är dock en kort dag så att det blir skönt. Eller ja, det var en kort dag idag också fast jag var tvungen att vara kvar lite längre. Men imorgon blir det kortisdag så att ja. Men nu blir det soffan och kvällshäng i alla fall. Okej, så idag är det tisdag och jag har inte filmat någonting idag för att jag har inte haft den bästa dagen. Men jag bokade precis en flygbiljett till New York. Det betyder att jag ska åka tillbaka till New York. Jag trodde aldrig att den här dagen skulle komma. Att jag faktiskt ska få åka tillbaka och göra klart min utbildning i New York. Så jag är så himla taggad och jag ville bara flika in och säga det i alla fall. Det är så bra. Det är torsdag idag och jag ska till skolan igen. Jag har sån sjuk träningsverk efter främst igår men också i tisdags. Vi hade en väldigt jobbig jazzklass igår. Och vi har samma klass idag så vi får se hur det går. Men nu ska vi till skolan i alla fall. Jag ska dricka upp min kaffe och sen byta om och borsta tänderna. Sen tar vi cykeln till skolan. Thank you.
kvart i fyra och jag är hemma från skolan igen. Jag kom hem för typ en halvtimme sen kanske. Och jag har bara suttit i min soffa och chillat lite. Och eftersom att det är torsdag idag så ska jag städa, för att torsdagar är min städdag. Så nu så ska jag städa lite här, plocka undan lite kläder som ligger, dammsuga, tvätta bad eller städa badrummet och göra lite sånt. Sen blir det nog förmodligen mat, för att jag är ashungrig, för att jag har haft tre klasser idag. Två tunga klasser på förmiddagen och en lättare yogaklass på eftermiddagen, men jag är fortfarande så hungrig, så att det blir nog laga lite mat och sen blir det mästerkocken ikväll, så det blir askul. Men först städa. Mjölet var slut, jag skulle baka bröd. Så att jag springer ner till mataffären och handlar det. Nu är det handboll på tvn. Klockan är 29 och handbolls-EM har börjat och Sverige spelar mot Bosnien. Så att det är precis det jag sitter och tittar på nu. Det är fredag. Jag är hemma. Har varit i skolan idag som vanligt. Men klockan är redan 6:20 och jag har inte filmat någonting idag i skolan. Men det är för att jag filmade ju lite mer igår och typ mina dagar ser exakt likadan ut. Det är bara lite olika klasser. Idag hade jag två klasser, men vardera klass var 3 timmar långa. Första klassen blev lite kortad så att den blev 2 timmar. Men det var ändå 2 timmar improvisation och sen hade vi 3 timmar body rhythm, hette den andra klassen. Där vi har klappat och gjort massa rytmer och sånt där. Men jag är hemma i alla fall, det är fredag och jag har så här mycket planer för helgen. Alltså är lika med noll. Förutom att jag ska till skolan och repa på söndag. Men annars så har jag inga planer alls. Vilket känns skönt. Jag ska sätta mig i min soffa nu. Titta på premiären av Talang ska jag göra. Och sen bara verkligen gosa och mysa. Och sen ska jag ta en välförtjänt sovmorgon imorgon. För det behöver jag. Alltså jag har gått upp tidigt den här veckan. Tidigare än vad jag är van vid nu när jag har haft jullov. Men jag ska i alla fall ta sovmorgon imorgon. Och sen har jag inte så mycket mer planer. Så jag tror inte att det blir någon video från helgen. Så därför tänkte jag att jag kan avsluta den här videon nu. För att jag tror att det finns tillräckligt med material för att kunna klippa ihop den. Men jag ska som sagt bara däcka här i soffan nu och sen ta sovmorgon imorgon. Så att ja, men jag hoppas i alla fall att ni har gillat den här videon. Och jag hoppas att ni tycker om att följa med mig i sånt här videoformat. Jag tycker att det är väldigt roligt att filma. Så att det är roligt. Men ni får alla ha en underbar helg. Och så hoppas jag att vi ses snart igen. Puss och kram!